Shalom shalom بلوسات حزب أملاخ كميت أنيحكم. Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. لوم دما خم تقول جيزي نبس وقف قال عند حزنا زمتناكم بفولي دما لومي نزع عمت سخون قال حزنا لكم متينا لنا. Och idag har vi kommit som vanligt med årets ord för den här året som vi har framför oss. نخلكم أبزيتو بتكاتاتولونا روحش حدش عمت يقبروا لكم. Och för alla er som följer oss på YouTube, vi vill säga gott nytt år. እግዚአብሔር أملاخ እንኳ بسلام ناكل تشحن إسران سلستن أداءتوكم. Och vi ärar Gud för han har låtit er komma till 2023 med hälsa och... إذا عمت زي نايمنتاي عمتناي. Och vad är det för år det här året? نفس وقف عمت كاب እግዚአብሔር قال تقبلنا ناتو. Varje år vi stiger in i får vi ett ord från Herren. إذا حلف عمتنا ناي بزح تصقع عمتي نيرو. Förra året var ett år där vi skulle få dubbelt i nåd. إذا عمت زدما ناي بلوتسنت عمتناي. Och det här året är ett år av excellens. إذا عمت زناي بلوتسنت عمتناي. Det här året är ett år av excellens. أبيوتكم ريخم موزيت فلت بلوتسنت أباكم إذا عمت زيكم كتريب. Och det är det här året ni kommer få se excellens i era liv. أباكم بزح بلوتسنت كتريخم. Ni kommer få se otroligt olika mängder av excellens i era liv. إذا عمت زل علمان عمتات بليسكم كتركوبيكم. Och det här året är ett år mer än alla åren som har varit att ni ska få se excellens i era liv. منفس قدوس أبزح نجار كبلتكم. Och den heliga ande kommer få er se excellensiet i allt det ni gör. مصحف قدوس كزارب كله دانيال معرف حدا تقص شوعته. Om vi går till Daniel-boken kapitel 1, vers 17. أملاخ كأ نزوم 4 من إسيات زيهم فلتت بكل مصحفتن طببن كأ مستو على هبوم دانيال دما كل رأيتاتن حلمتاتن يستوعل نبره اتا اتنغوس كأت ولا إلو زمدبا معلتي مس بصحت اتا حلقة سلوبات أب قدم نبوكادنصر أتوم اتنغوس كأ تزاربوم كاب كلاتهم دما كم دانيالن حنانيان ميشائيلن أزاريان زبله أيترخبن نساتهم ون أب قدم تنغوس قومو بزعبا اتنغوس زطيقوم ناي طببن مستوعلن كل نجر كاباتاتهم أب كل جزءاتو زنورو طبيبان فلتن 10 إيد بليصوم رخوبم كسب إسراء. Så från vers 17 till 20 står det: Åt dessa unga män gav Gud kunskap och insikt i all slags skrift och vishet, och Daniel förstod alla slags syner och drömmar. När tiden var inne då kungen bestämt att det skulle hämtas, fördes det av första och hovmarskalken inför Nebukadnessar. Kungen talade med dem, och det fanns ingen bland dem alla som kunde jämföras med Daniel, Hanania, Mishael och Asaria. De fick därför tjänstgöra hos kungen. Han fann att det i allt som krävdes vishet och förstånd var 10 gånger klokare än alla de spåmän och besvärjare som fanns i hans hela rike. واو ريخمم ازوم سبات زيوم سي كابتوم ابزوريوم زنوبور بملؤم طبيبان نايتا مدرس ب10 إيد بليصوم ترخيبهم. Och här var alla dessa 4 unga att de var 10 gånger klokare än alla de andra som var visa i det landet. إذا عمت زي كاب كلن دحلفة عمتاتكم ب10 إيد بليسكم تركبوا لعمتكم إيه. Och det här året är ett år där ni kommer finna er själva vara 10 gånger klokare än alla andra år som har varit. أب أمنتكم ب10 إيد بليسكم تركبوا إيه. I er tro 10 gånger mer. مسقويتا زلكم ركب ب10 إيد كبلصلكم إيه. Er relation med Herren 10 gånger mer. أب حداركم ب10 إيد كتبلصيهم. Er äktenskap 10 gånger bättre. مصدقكم زلكم ركب ب10 إيد كبلصيهم. Relationen ni har med era barn 10 gånger bättre. أب كل سرارحكم ب10 إيد كتبلصيهم. I allt det ni gör i era liv 10 gånger bättre. مخنياتو ب10 إيد بليسكم تركبوا لعمتكم إيه. För det är ett år där ni kommer finna er själva vara 10 gånger bättre. ناي بلوصنت عمتكم إيه. Det här är ett år av excellens. سلازي نبزح بلوصنت تدالو. Så var redo för att få se excellens i era liv. مخنياتو ناي بلوصنت عمتكم إيه. Det är för att det är excellens år. بعل دانيال ب10 إيد كبلصو زغبروم انتايو. Vad var det som fick Daniel och unga männen att vara 10 gånger bättre? نسوم بلوصات سلازنبر إيه. Det var för att de själva var unika och värdefulla. ناي بلوصنت منفس سلازنبروم إيه. De hade anden av excellens i sig. مصحف قدوس كزارب كله دانيال 6 خاب حدا خمزيلو. Och när vi kollar i Danielsboken kapitel 6 från vers 1. نداريوس أبزلا منغستو زخونو 120 مسافنتي أبتا منغستي كشيم صبو كوينو ترأيو اتنغوس كي قداسي نتوم مسافنتي صبصاب كهبو أب لعليهم 3 أرأسولهم حدا خابزي أتوم كأدانييل دانييل غنا بلوص منفس حديرو نبرمو كابتوم رأستات مسافنتي بلص
أتنقص دما أبزلا منقستي كرؤسو حسب أكساب سلسته. Som från vers 1 till vers 3 står det: Darejavers fann det lämpligt att sätta 120 satrapper över riket för att det skulle finnas överallt i riket. Över dem satte han 3 frustar och en av dem var Daniel. Inför dem skulle satrapperna avlägga räkenskap så att kungen inte skulle lida någon förlust. Men Daniel utmärkte sig framför de andra frustrarna och satrapperna för att han hade en ande utan lik och kungen övervägde att sätta honom över hela riket. ريخم دانيال بليصو خركب زغبرو بلوص منفس لزنبوري. Det som fick Daniel att utmärka sig, det var för att han hade en ande, speciell ande. ስለዚ ቀፂሉ ከምዚ ኢሉ ኣብ ጥቕሲ 4 ሽዑቶም ራእስታት መሳፍንቲ ንዳንኤል ብናይ መንግስቲ ጉዳይ ምኽንያት ክረኽብሉ ደለዩ ግና እሙን ነበረ ገለ ጌጋ ወይስ መንቀፍ ከኣሰኣኑሉ እሞ ምኽንያት ወይስ መንቀፍ ክረኽብሉ ከቶ ኣይከኣሉን. Och sen står det i vers 4: Då försökte de andra furstarna och satrapperna finna något att anklaga Daniel för i det som gällde riket, men de kunde inte finna något att anklaga honom för eller något brottsligt hos honom, eftersom han var trogen i sin tjänst. Det fanns varken försumlighet eller ohederligt hos honom. ዳንኤል ኣብኡ ናይ ብሉጽነት መንፈስ ይሰርሕ ስለ ዝነበረ Eftersom Daniel hade en speciell ande som var verksam i hans inre. ካብታ ሓደ ንዳንኤል ኣሸጋሪ ጌጋ ክትረኽበሉ እዩ ነይሩ. Och en av det som man inte kunde finna hos Daniel, det var att finna fel. እዚ ዓመት እዚ ካብዚ ናይ ብሉጽነት መንፈስ ዝተለዓለ ኣበር ክሰኣነኩም እዩ. Och det här året är samma år för er. På grund av den excellensår kommer inte bli funna av någon brist hos er. ፀላእ ዝኣትወሉ ማዕጾ ክሰኣነኩም እዩ. Fienden kommer inte kunna hitta en dörr in till er. ምኽንያቱ ናይ ብሉጽነት መንፈስ ኣባኹም ሰርሕ ስለ ዘሎ. Och det är för att det excellentens ande är verksam hos er. ብብሉጽነት ንኽትመላለሱ እዚ ዓመት እዚ ቀዳማይ ክትገብርዎ ዘለኩም Den första sak ni behöver göra för att vandra i excellens det här året. ብሉጻት ምዃንኩም እመኑ. Ni behöver lita och tro att ni är excellens redan. ብሉጽነት ኣብ ደገ ክሳብ ትርኢ ትጸበዩ. Förvänta inte er att ni ska tro att ni är det när ni ser excellens. ኣብ ውሽጥኹም ብሉጽነት ከም ዘሎ እመኑ. Börja redan lita att du är det redan i ditt inre. ምኽንያቱ ውሉድ ብሉጽ ኣምላኽ ስለ ዝኾንኩም ኦሬዲ ብሉጻት ኢኹም. Eftersom ni är födda av den excellent guden, då är ni redan det. ንስኹም ብሉጻት ኢኹም ናይ ብሉጽነት መንፈስ ከኣለኩም. Och ni är det, och det är därför ni har den anden i er. ስለዚ ቀዳማይ ብሉጽ ምዃንኩም እመኑ. Så det första, lita på att ni är det. ካልኣይ እዚ ዓመት እዚ ብብሉጽነት መታን ክትመላለሱ ብመንፈስ ቅዱስ ኣብዚሕኩም ተመልኡ. Och den andra punkten är för att ni ska leva i excellent det här året, bli fyllda mer av den heliga ande. ብመንፈስ ቅዱስ ብዝተመላእኩሞ መጠን እቲ ብሉጽ መንፈስ በኣኹም ክርአ ክጅምር እዩ. Med det mått ni blir fyllda av den heliga ande, så kommer ni få se det livet det här året. ብመንፈስ ቅዱስ ንኽትምልኡ ጊዜኹም ብግቡእ ተጠቀሙሉ. För att ni ska bli fyllda av den heliga ande, spendera er tid på rätt sätt. ብመንፈስ ቅዱስ ንኽትምልኡ ንቓል ኣምላኽ ምስትንታንን ምጽናዕን ዝኾን ጊዜ ኣለኹም. Och för att bli fyllda av den heliga ande, ha tid för att läsa Guds ord och meditera på Guds ord. ብመንፈስ ቅዱስ ንኽትምልኡ ንጸሎት ብቋንቋታት ዝኾን ጊዜ ኣለኹም. Och för att bli fyllda av den heliga ande, ha tid för att tala i tungotal och be i det. ብመንፈስ ቅዱስ ንኽትምልኡ ንቤት ኣምላኽ ዝኾን ጊዜ ኣለኹም. Och för att bli fyllda av den heliga ande, sätt tid för att gå till församlingen. ብመንፈስ ቅዱስ ንኽትምልኡ እዞም ነገራት እዚኦም ኣብ ህይወትኩም ይሃልዉ. Och för att bli fyllda av den heliga ande, ha de här 3 punkterna. እቲ ካልእ ድማ እዚ ዓመት እዚ ብብሉጽነት መታን ክትመላለሱ ዝተቓነየ ኣእምሮ ይሃልኹም. Och den andra delen, för att vandra i excellens det här året, ha ett sinne som är sansad. ሰናይ ነገር ጽቡቕ ነገር ኣምላኽ ዝብሎ ነገር ጥራሕ ዝሓስብ ኣእምሮ ይሃልኹም. Ha ett sinneslag som är endast gott och som är från ovan, som kommer från Guds ord. ናይ ክርስቶስ ኣእምሮ ማለት እዩ. Ha ett Kristi sinne. በቲ ዝበኒ ንኹሉ ይኽእል እየ ዝብል ኣእምሮ. Ett sinne som ser genom hans kraft kan jag förmå allt. ኣምላኸይ ብርሃነ እዩ ኣብ ጸልማት ኣይነብርን እየ ዝብል ኣእምሮ. Ett sinne som ser mitt Herre är ljus och jag vandrar inte i mörkret. እቲ ካብኡ ቀፂሉ ዘሎ ነጥቢ ድማ እዚ ዓመት ብብሉጽነት መታን ክትመላለሱ ስርዓት ዘለዎ አንደበት ይሃልኹም. Och den tredje punkten är för att ni ska vandra i excellens, ha ett tal som är format och kryddat av Guds ord. ምኽንያቱ መጽሐፍ ቅዱስ ቆሎሴ 4:6 ኸም እዩ ዝብል. Det är därför i Kolosserbrevet 4:16 står det så. ንኹሉ ብዝግባእ ከመይ ከም ትምልሱ መታን ክትፈልጡ ኩሉ ጊዜ ዝረባኹም ብጸጋ ብጨውድ ተቃመመ ይኹን ይድብል. Det står för att ni ska kunna svara var och en i rätt tid, ha era ord som är saltade och kryddade väl. ሪኢኹም ጨዋ መግባእ ኣትዩ ከም ዘመቅር Så som saltet när det kommer till maten, det ger det smak.
ቃላትኩም ድማ ከምኡ ዝተቃመመ ብጨው ብጸጋን ተደኣ ኮይኑ ንዘይ መቀረ ህይወትኩም ንስኹም ምስተዛረብኩም እስክምቅረልኩም ይጅምር Och på samma sätt era ord när ni får dem bli saltade och kryddade i allt som ni inte tycker om i era liv, när ni talar så ger ni det smak och liv. إذا عمت زي عندبتكم تخكلينيا قال راح يزارب. Så låt era läppar endast tala rätta ord det här året. بلوس قال راح يزارب. Låt det endast tala ord så av excellens. كابو قتيلو زولو دما متان ببلصنت كتمالالسو كل غيزي تغبرو زبله اقدم املاخنا املاخن غبرو. Och den fjärde delen för att ni ska vandra i excellens, allt det ni gör i era liv, gör det inför Herren. كابزنا أس خساب زعبي أقدم أملاخنا أملاخن غبرو. Från det lilla till det stora ni gör det inför Gud och för Gud. شعو بزح بلصنت كتريكم. Då kommer ni få se extra excellens i era liv. سرحكم كسرحو كلكم. När ni går till er arbete, أقدم حلافيكم يكونكم تسرحو. ni arbetar inte inför era chefer. أقدم أملاخ سرحو. Jobba inför Gud istället. أبسرحكم كي ترى بلصات تكونيكم. Även i er arbete kommer ni få se excellens. دحرج زخونه سب زعمت زي هيوت كميلون تيلكم. Och från mig idag, vem än det är som frågar er, hur är livet? هيوت بلص يزولو. Säg till den personen, livet är excellens. كميلكم تيلومكم. Om någon frågar hur ni mår, أبلصنت هاللخو بولو. säg jag lever i excellens. نسخم دمان حواتكم كترخبون كلهم. Och när ni träffar era syskon, بلوص حوي كميل لخابولو. talar du min älskade bror som är excellens. كتكونوا كلكم زرباكم بسوداكم. Och när ni är klara med era ord, وين السخابلوص يخابولو. och när ni ska lämna er broder, säg du excellens. السخابلوص كبرون يخابولو. Eller säg till honom, du är excellens och värdefull. نسخم بلوصاتن كبراتن يخو. Ni är värdefulla och segrare. شالوم. Guds frid.